Nästan 7 år har gått sedan olyckan i Fukushima i Japan den 11 mars 2011. Ett kärnkraftverk drabbades av en härdsmälta till följd av en jordbävning som i sin tur orsakade en tsunami som slog ut kärnkraftverkets kylarsystem. Och i samband med den här olyckan så läckte radioaktiva ämnen ut och idag är Fukushima en spökstad närmast. Alldeles strax så ska vi få träffa vår utsända Elisabeth Frerå som är på plats mitt i det här området. Och vi ska också få med egna ögon få se hur det ser ut på platsen idag. Men först en bakgrund. Det var på eftermiddagen den 11 mars 2011 som en jordbävning skedde vid den så kallade japanska graven, ungefär 40 mil från Tokyo. Jordbävningen med magnituden 9 var den kraftigaste som någonsin uppmätts i Japan och startade en 11 mil lång tsunami som vällde in över östkusten. Japan ligger i ett jordbävningstät del av världen och geologer har varnat för att kärnkraftverket i Fukushima, ett av världens största kärnkraftverk med 6 reaktorer i drift, kunde befinna sig i farozonen. Kärnkraftverket var byggt för att klara en jordbävning på magnituden 7 men hade lite att sätta emot i jordskalven och när vågor på 15 meter krossade allt i sin framfart. Med utslagna el- och kylsystem var den värsta kärnkraftsolyckan i världen sedan Tjernobyl ett faktum. Uppemot 20 000 människor miste livet i katastrofen, de flesta i flodvågorna. Tiotusentals byggnader förstördes också och stora områden var tvungna att evakueras på grund av radioaktiv strålning. Så såg det ut då. Nu ska vi få se hur det ser ut idag när vi beger oss direkt till vår utsända Elisabeth Frerå på plats. Ja, Elisabeth, om du ska börja med att beskriva själva känslan på platsen. Ja, jag är i en stad som heter Tomioka som ligger ungefär drygt en mil ifrån den havererade reaktorn alldeles utanför Fukushima i Fukushima-området. Och det är ganska märkligt för den här staden, det fanns 16 000 invånare som flydde i panik när jordbävningen kom och trodde att det var en vanlig jordbävning, att de skulle bli borta ett par dagar kanske. Och sen kunde de ju aldrig komma tillbaka igen, så att här är ju stora delar av staden. De har öppnat det här området nu sedan ett halvår ungefär så att man får återvända hit. Men det mycket står ju faktiskt kvar precis som det gjorde den dag jordbävningen slog till. Man går till klädaffärer så hänger kläderna kvar på galgarna. Det är ju omskakat och taket har rullat in och sådär på grund av jordbävningen. Men ingen har så att säga rört det sedan dess. Jag vet inte om ni kan se lite bakom mig här. Här är en liten sushi-restaurang som helt enkelt bara lämnades till sitt öde. Och så här ser det ut överallt här just nu. Många beskriver det här som en spökstad. Håller du med om den bilden? Ja, men det håller jag med om. Jag ska säga att de har ju nu öppnat upp sedan ett halvår tillbaka och de har också börjat bygga några nya bostäder, de har satt upp en affär och så vidare i det som förut var centrum. Så att det finns ju så att säga lite grann vanligt liv nu. Men större delen av området ser ju ut som ja, direkt efter en jordbävning. Det och gräset växer här. Vi ser kanske vassruggarna som står här på parkeringsplatsen framför sushiaffären. Jag vet inte om jag ska, om det funkar rent tekniskt, om det funkar att jag går vidare en liten bit här så ni får se. Och det var alltså 24 människor bara i den här lilla staden som dog under jordbävningen. 400 till dog senare under evakueringen av sina skador och så. Gamla människor som inte klarade det här förflyttningen och traumat som blev. Här lite längre bort så har vi en leksaksaffär eller sånt här lekland för barn som är helt raserat. Av de här 16 000 invånarna i Tomioka så nu när det är tillåtet att flytta tillbaka igen, det är bara 400 som har velat komma tillbaka. Alla andra har valt att inte återvända till den här staden, så att det är ju en spökstad. Det är väldigt lite människor ute. Vi har varit här hela dagen och vi har sett ett barn.
Och det barnet kom från en annan kommun för att besöka Tomioka tillfälligt. Nu kanske ni kan se här. Här, jag vet inte om ni hör och ser, men här är lekland för barn. Före detta lekland för barn kanske jag ska säga. Fönstren är trasiga, allt ligger huller om buller där inne, men allting finns kvar. Här är ett annat företag. Ni ser säckarna här som ligger utanför i travar. De har legat där i 7 år nu, orörda. För ingen har ju överhuvudtaget fått komma in i det här området under de här 7 åren. Så det har varit helt avstängt. Vissa, de senaste åren har en del fått komma in tillfälligt under begränsade perioder. Men ingen har så säkert kunnat röja upp egentligen. Ja, det är minst sagt en märklig syn, Elisabeth. Men då undrar man ju då, nu börjar människor alltså långsamt flytta tillbaka. Hur är det med strålningsnivåerna idag? Ja, här är det, i april i år så var det 0,64 millisievert per timme. Det kan jämföras med mellan 20 och 30 direkt efter olyckan, så det har ju sjunkit rejält. Men målet här är att komma ner till 0,23, så att strålningshalten är ju ganska låg idag, och det bedöms ju som säkert att vara här just inne. Men till exempel om vi vänder om igen här. Om ni ser det här staketet här på andra sidan vägen. Hela det här området bakom här, där är det förbjudet att vistas, för där är fortfarande strålningsnivåerna för höga. Så där ser vi hus som står helt övergivna, och de människorna har ju inte möjlighet att flytta tillbaka även om de skulle vilja det. Och efter 7 år är det ju många hus som helt enkelt är för dåligt skick, att det går inte att flytta tillbaka. De har förfallit och gräs och träd har växt genom taken. Man har rivit 1800 hus redan. Och pågår det något arbete, någon form av sanering för att man även ska kunna flytta tillbaka till det här området bakom staketet? Ja, men myndigheterna har ju så att säga dömt ut de här områdena egentligen för gott. Men nu kommunen vill ju gärna att man öppnar upp så att säga större områden för att slippa åka igenom de här döda zonerna. Så man har försöker nu förhandla om ansökan om att få tillstånd att strålningsnivåerna har lite till. Men det där är inte hamnen, så det kommer dröja minst 5 år innan man öppnar det här området som jag gissade alldeles nyss. Du Elisabeth, jag måste ställa en personlig fråga till dig också. Myndigheterna säger ju att där du står just nu, där är det säkert att vistas. Men hur tänker du ändå kring din egen säkerhet? Känns det obehagligt på något sätt att vistas på en plats där ändå strålningsnivåerna är förhöjda? Jag måste säga att det kändes mycket otäckare direkt efter olyckan när jag var här kring Fukushima. Då visste man ju inte alls hur höga de var egentligen. Det var ingen som hade koll på någonting, och kärnkraftverket kunde ju smälla luften när som helst, så det var riktigt obehagligt. Idag är det ju mer under kontroll, och vi har faktiskt haft med oss en strålningsmätare här idag. Och vi har uppmätt att vi har fått en sammanlagd stråldos under en dag i det här området på 3 millisievert. Och nu är jag ingen strålningsexpert, men det är en låg dos. En magnetröntgen till exempel är 20 millisievert, så att det är ju låga värden, så jag tror inte att det är någon större fara för våran säkerhet. Vi vistas ju bara här en dag. Till sist då, i det området precis där du står, kommer man i framtiden våga odla till exempel? Hur är det med vatten och så vidare? Ja, men man odlar faktiskt lite grann redan. Det är tillåtet att sälja grödor även härifrån, men bara om de har testats. Problemet är att det är ju inga bönder som har velat återvända och återuppta sitt jordbruk. Nu försöker kommunen här starta någon slags kooperativ och på andra sätt få igång jordbruk i regionen. Men det går så där, så att det odlas inte särskilt mycket här. Den här staden hade ju också ett stort fiske. Man hade en stor fiskenäring här. Men vi var nere i fiskehamnen som ju är helt bortspolad av tsunamin. Det fanns inte en båt. Och en stor del av staden där nere vid havet förstördes ju helt av tsunamin. Jag ska strax släppa dig, Elisabeth. Bara en sista fråga. Du var ju alltså på plats då 2011 efter att den här katastrofen hade inträffat. Vilka är dina starkaste minnen
från den resan du gjorde då? Ja, men det var, vi var uppe i en annan stad som ligger en liten bit norr om kärnkraftverket här i Kensenumma heter det, som var en smal fjord kan man säga som gick in i landet. Och där var det en fruktansvärd förödelse av tsunamin. Det var ju döda och skadade och husen var förstörda och båtar låg långt upp på land och människor var ju helt isolerade. Man hade ingen tillgång till information och en stor osäkerhet om hur stor faran egentligen var. Olika myndigheter bedömde det helt olika. Frankrike evakuerade medan japanska myndigheter sa att det var ingen fara. Så att det var en stor osäkerhet och en stor rädsla hela tiden och ideliga efterskalv. Det var ganska obehagligt. Det var kraftiga efterskalv i över en vecka.